göra hela syltraversen idag. Och vi ska tydligen hänga tillsammans idag. Ja, nu är vi på väg och ska göra syltraversen. Där uppe har vi pinaklarna. Så vi har klätterutrustning på. På gång 15 meter, eller hur? Is in bloom a pia, a transmission's a will was in. I try to push, try to keep us all down, down and hold up, but we will never see the truth. Det och där är sista toppen i syltraversen. Så nu handlar det om att ta oss ner härifrån, men det ska vi väl kunna ordna. Nere och vi har gjort syltraversen. Efter 200 mil fjällkedja så tar vi nu bilen hem. Ja.